vi har det här shift fire. Så att de kommer anfalla. De här uppe kommer skjuta här nere. De skjuter mot målen där borta. Ja, målen här borta och Ja. vi ska sätta upp några ballonger här framme också. Ja, och de andra breddgrupperar på den här vägen som är Ja, mot. precis. Så kommer skyttegruppen här. Ska anfalla och ta det här transit. Ja. Och någonstans här så där vi eldförbud till dem där uppe. Ja, är det shift fire? De flyttar elden. Shift fire! Shift fire! Shift fire! Nästa steg det är att den andra gruppen börjar sig anfallsbredda den här riktningen. Här så ska de börja omgruppera. Så, understödet ska börja liksom flytta sig bortåt. Så de kan verka mot skogen. För den tredje skyttegruppen kommer in bakom. När de har tagit tranché, då ska den skyttegruppen anfalla den här skogen. För fienden viker i dalgången. Svenska arméns tavlor, men jag kunde inte få dem av armén. Nej. Jag fick dem genom en volontärorganisation, genom en australiensare. Korsleva dyra! Korsleva dyra! Korsleva dyra! Sida Stina! Sida Stina! Sida Stina, dobre! Чекай! Готую гранату! Граната! Okej, omfatt. Du hämtar minorna. Jag kontrollerar skadeutfallet här. Jag utvärderar omhändertagandets utgång. Har du uppfattat klart slut? Vi gör någon form av blixtlåsrörelse tillbaka till bilen just nu, så vi kör på. Klart slut. Ni såg nyss en tillämpad skarpskjutning i plutonsram för motsvarande hemvärnet med handgranater, minor, sjukvård och kulsprutor integrerat. I Sverige så är övningen med denna komplexitet något som man gör i slutet av en värnplikt och utbildningscykel, men här i Ukraina så stegrar vi övningarna till en svårare nivå betydligt snabbare, oftast bara efter ett par dagar. Att öva med skarp ammunition är det mest realistiska, men det är också det mest farliga. Och den stora fördelen när vi arbetar så nära fronten är att vi har möjligheter att jobba så här med terräng som ser ut som fronten och utan fredstida begränsningar. Och en framgångsfaktor som vi på Sveod har börjat använda, det är att genomföra övningarna i målområdet, det vill säga den terrängen som alla andra som övar skjuter mot.
Den marken den är ofta sönderskjuten och bränd precis som fronten ser ut. Men för att göra det måste vi först göra en ytletning och oskadliggöra all oexploderad ammunition i området innan vi kan påbörja vår övning. Support flottillerna has found a position to fight from. And hit good with RPG. Magnus Ek på Stop the War, han är före detta svensk yrkesofficerare, precis som vi på Sveod. Och på grund av både hans och vår bakgrund har vi en bra stomme att stå på när vi genomför dessa övningar med en risktagningsnivå som är högre än vad som är acceptabelt i Sverige. För ju mer tillämpad och stridslik övningen är, desto mer förbereder vi dem för fronten. Svenska yrkesofficerares utbildning om detta har en väldigt hög nivå internationellt och utbildningen har god effekt som gång på gång har bekräftats i strid. Vi på Sveod har skarpskjutningar som en vital del i våra övningar, då de vi utbildar förväntas oskadliggöra minor under strid. Och då det är det mest komplexa de står inför, så är det det vi övar på mest. Minbrytningsförmåga är en av 5 förmågor som ukrainska överbefälhavaren fastställt har högsta prioritet för att bryta Surovikinlinjen. Och det är vårt fokus, och det kan vi. Tack för era donationer under 2023. Under 2024 kommer vi att öka, och vi behöver ett fortsatt stöd.